Radio Bises 30:e avsnittet. Mera icke-önskvärt tydliga B-kändisar, Hans Palmstierna och Klaus Bernpaintner. Eller ska vi C-kändisar? Eller kanske Y-kändisar? Mm, ja, jag vet inte. Vi har väl inga sådana kändisambitioner direkt så. Nej, så kändis. Kända är vi inte. Visst är det att jag låg i Y-reserven i gamla försvaret? Vad är det för någonting? Ja, det var alla som inte hamnade, alla som inte gjorde lumpen i gamla försvaret, hamnade ju i en reservgrupp, och jag hamnade i Y-reserven. Noterat, första reserven är A-reserven då, andra är B och så vidare. Jag låg i Y-reserven. Men då hade de hela alfabetet alltså? Ja, eller så skapar de Y-reserven bara för min skull. När jag mönstrade så vägde jag 45 kilo, hade hösnuva och redan då ganska dålig syn. Så att, nej, det var första dörren ut för min del. Ja. Jag mönstrade också och tyckte jag skulle hamna i flottan, för det lät ju så trevligt. God mat och sådär. Ja. Så frågade hon rekryteraren där: ja, har du för erfarenhet av båtar? Nej, ingen alls. Så jag då naturligtvis: ja, nej, då så. Armén. Ja. Skogen, ärtsoppa, gröna kläder. Nej, för mig var väl det enda hotet för min del var att jag skulle hamna i en ubåt. Som är så kort. Eventuellt hade jag kunnat hamna i en pansarvagn också. Men nej, det var inte så många som hamnade i militären överhuvudtaget när jag mönstrade. Och nu är militären borta. Men jag gissar att värnplikten är på väg tillbaka i en form eller annan. Tyvärr. Ja, det är väl någon sån här arbetsmarknadsåtgärd. Eller sysselsättningsåtgärd helt enkelt. Absolut. Och sen är ju Ryssland politiskt intressant nu. Och vi har inget försvar. Så att det var ju... Ja. Vad var det Per Gudmundsson på SvD kallar det? Inte nattväktarstaten utan nattvandrarstaten. Staten gör precis allting utom sina kärnuppgifter. Och det kan vi lite säga att till viss del stämmer. Staten gör allting utom militär, polis och domstolsväsende. Domstolsväsende har vi väl med, det kanske vi också kan tala om, med nämndemännen tillsatta. Alla är väldigt upprörda över det här just nu på grund av det politiska resultatet. Ja, då blir det fler sverigedemokrater i nämnderna då, antar jag. Ja, det blir många intressanta effekter av Sverigedemokraterna. Det intressantaste effekten är att jag tror inte de har tillräckligt många medlemmar för att kunna tillsätta alla platser. Mm. Men vi kommer till det. Ja. Lite information så där. Jag vet inte om någon har märkt det. Vi börjar närma oss ett helt år med den här podcasten. Jag tror att vi är på drygt 9 månader nu. 10 månader snart. Det är otroligt. Det här lilla experimentet blev mer långvarigt än vi hade tänkt. Jo, jag gissade på att vi skulle hålla ut i 3-4 avsnitt så där, men det går bra. Det går bra. Förra avsnittet om skolan, det var väl rekord egentligen. Ja, det var tydligen väldigt uppskattat. Väldigt många människor vi inte hört från förut som hörde av sig just där. Och siffrorna var ju bra. Och det är ju inte så att vi har slut på ämnen. Det behöver man inte oroa sig för. En vacker dag kanske vi har slut på ämnen, men vi är inte där än. Däremot får ju folk gärna säga vad de vill höra. Skolan var just någonting som folk hade efterfrågat. Så det kanske kan bli fler greatest hits. Mm. Nej, vi tillfredsställer gärna våra lyssnares önskemål på det planet. Om de har några ämnen de vill höra. Ja, vi har ju avverkat ganska många av de grundämnena, höll jag på att säga. Vi ska ta ett till idag. Sen kommer vi väl kanske få repetera vissa saker. Det finns ju alltid nya infallsvinklar och så vidare. Det finns oändligt med ämnen. Så har vi lite gäster kanske vi ska ta in också här framöver. Mm, det börjar kännas som det är dags för det igen. Mm. Nåväl, veckans Mises. Och nu blir det tung läsning. Nu blir det The Theory of Money and Credit. Så har jag valt ut en speciellt del 2, kapitel 1-2 i del 2. Det handlar om pengar och vad som ger dem deras värde. Och det har med faller in i dagens ämne ganska bra. Det är ju... Mises är svårläst i vissa stycken. Särskilt när han talar väldigt tekniska saker om pengar och liknande. Men det kan vara värt att läsa ändå. Det är en väldigt bra bakgrund till mycket av de ekonomiska debatterna som har förts i 100 år eller någonting.
Ja, är det något speciellt i den texten som är intressant? Ja, det han diskuterar är ju dels, jag får väl kalla det för kvantitetsteorin. Det är, på engelska kallas det quantity theory. Det är alltså det som Milton Friedman senare diskuterar om hur inflation alltid är ett monetärt fenomen. Mises tar upp lite vad som händer om volymen på pengar ändras och vad som finns för och emot att säga, hur det påverkar prisnivån. Han argumenterar emot begreppet den generella prisnivån också, jag har förstått. Och lite kring efterfrågan på pengar och så vidare och vad det här, allt det här innebär och vad slutresultatet blir. Det är ju inte helt enkelt, det är inte helt trivialt att avgöra vad resultatet blir. Eftersom, men det handlar, ja, i grund och botten så handlar det om vad som händer när förutsättningarna för handel förändras. Jag brukar säga att det var Copernicus faktiskt som var den första som formulerade en kvantitetsteori. Alltså en teori mellan, eller om förhållandet mellan penningmängd och priser. Copernicus? Copernicus, ja. 1600-talet? Ja, 1400-1500-talet till och med. Oj, så långt tillbaka. Ja. Vad var hans teori? Det var just det att det fanns ett förhållande mellan mängden pengar i omlopp och priser. Mera pengar, högre priser. Sen har vi de spanska skolastikerna. I något avsnitt så nämnde vi ju The Ethics of Money Production av vad heter han nu då? Han heter Jörg Guido Hulsman. Ja, precis. Och han nämner ju en av de här, det är också 1400-talet, en som han konsekvent refererar till. Nu skulle jag naturligtvis haft namnet i huvudet. Var det inte han Mariana, va? Ja, någon av de här tidiga författarna som diskuterar just det med, då diskuterar de ju det där med att hela skräpmetall i mynten, det vill säga att kungen gör en så kallad myntreform, tar in alla mynten och sen smälter han ner dem och så blandar han ut dem med lite skräpmetall och så trycker han upp fler mynt. Det var ju så man gjorde på den tiden. När sen papperspengar och framförallt olika former av kreditsystem blev allt vanligare så behövde man ju inte längre smälta ner mynten i onödan. Det fanns ju andra sätt att ändra penningmängden. Just det. Digitalt. Ja. Sen blir den, jag vet inte om det blir en rekommendation, för den är, den här boken är ännu mer svårläst, men den faller också in i ämnet, jag har läst den. Prices and Production av Friedrich Hayek, som ju var den första som egentligen formulerade en fullständig teori om konjunkturcykeln. Eller åtminstone en fullständig teori som verkar stämma. Men ska vi rekommendera en socialdemokrat här alltså i radion? Ja, det blir ju lite så. Hayek, förutom att Hayek också är svårläst på sitt sätt, för han är så fruktansvärt noggrann så han har svårt att komma till poängen ibland. Så han var väl inte riktigt liberal libertarian. Han hade vissa drag åt socialliberalismen även på det ekonomiska planet. Men jag kan argumentera emot lite där. Många tycker ju att Hayeks kanske mest kända bok är ju The Road to Serfdom, som faktiskt är en okej bok. Det man ska komma ihåg, då försöker han argumentera för frihet och många säger att den är lite urvattnad. Men det är en bok skriven till socialister, ska man komma ihåg. Så att han är ju inte extremliberal. Han försöker förklara problem med centralplanering och så vidare för en socialist är väl tanken. Sen om han någonsin lyckas övertyga en enda socialist, det vet jag inte. Men Hayek, har han någon ny teori om konjunkturcykeln, menar du, som inte Mises hade redan, eller? Nej, det är ju samma teori i grund och botten. Men den är väl mer artikulerad hos Hayek. Den är, han har drivit teorin längre, skulle jag vilja påstå. Kanske använder flera ord då, i alla fall. Ja, den är tydligare, ska man väl säga. Det är därför jag läst Hayek. Sen, Hayek är lite knepig, det ska jag erkänna. Han var ju den från den österrikiska skolan som faktiskt fick Nobelpris, även om han var tvungen att dela det med den här förskräckliga Myrdal. Ja, just det, Myrdal. 1974. Den förskräckliga Myrdal.
som faktiskt var ekonom, och det kan jag inte förstå hur han kunde kalla sig ekonom, men och hur han kunde få Nobelpriset. Men snacka om helgardering då, och ge det både till Hayek och Myrdal. Extremvänster, vänster och höger. Ja. Nej, men och, det råder ju inget tvivel om att Hayek var en skicklig ekonom, och att Hayek hade drev ekonomisk teori framåt. Sen var han inte lika vad ska man säga? Han hade inte lika absolut övertygelse gällande den fria marknaden och mänsklig frihet som till exempel Mises och senare Rothbard hade. Utan, och det märker man, han övergick ju från att skriva om ekonomi till att skriva om samhällskonstruktioner senare i sitt liv. Och där, ja, där är det väl måttliga mängder frihet och en del nästan platonsk inspiration om hur en stat och ett samhälle ska styras. Så att visst är det så att det är inte fel att kalla någon socialdemokrat eller åtminstone socialliberal. Inte på det sociala planet utan på det ekonomiska, så var han lite, ja, socialstaten var väl bra så länge den inte la sig i för mycket, var väl hans teori. Det här så kallade ekonominobelpriset som han fick, det är ju inget riktigt Nobelpris, ska vi komma ihåg. Det är svenska Riksbanken som kuppade in det här priset till, jag tror faktiskt, Nobels arvingars stora förtret. Så att det heter ju ekonomipriset till Alfred Nobels minne. Så de skulle sola sig lite i strålglansen från de övriga priserna. Kunde de inte bara ha döpt det till någonting annat? Det måste väl finnas någon berömd ekonom du kunde ha döpt efter? Ja, nej, de ville väl åka lite snålskjuts på den här helt enkelt och ha med kungen och allt det där. Men jag måste säga det, att Hayeks tal, tacktal till Nobelpriset, eller förlåt, det så kallade Nobelpriset i ekonomi, det är faktiskt väldigt bra. Därför han pratar just om faran med det här Nobelpriset i ekonomi, att det kommer att ge de här pristagarna en oförtjänt, höll jag på att säga, en olämplig auktoritet. Så att han varnade för det där. Så det talet kan jag faktiskt rekommendera. Ja, en ytterligare sak innan vi lämnar Hayek, som ju skilde Hayek och som i och för sig är intressant, är att Hayek såg, nu får ju folk rätta mig om jag har fel här, men huvudsaklig anledning att han var för marknadsekonomi var att han hävdade att det finns en informationsproblematik som gör socialism omöjlig. Det vill säga, socialism är inte nödvändigtvis moraliskt fel, utan det är så att det är omöjligt för att det saknas bristfällig information. Det här var ju Mises teori från början. Naturligtvis också, även om Mises väl hade mer moraliska aspekter på socialism också. Även om Mises hävdar att ekonomin naturligtvis är wertfrei, så kan man ana att han hade vissa moraliska ställningstaganden mot socialism också. Men Hayek hävdade helt enkelt att vi behöver en marknadsekonomi för att priser innehåller information. Och det är den här informationsproblematiken som gör att socialism är dåligt och inte möjligt. Och det har naturligtvis fått folk att säga att om man bara kunde lösa det här informationsproblemet, om man hade en tillräckligt bra dator, så skulle man ju kunna införa lite socialism utan större problem. Ja, precis. Så där, det är ju en stor skillnad mellan Mises och Hayek. Ja. Nåväl. Den som orkar rekommenderas, det finns en samlingsvolym från Mises.org, eller amerikanska Mises-institutet, av Hayek, som heter Prices and Production and Other Works. För den som vill bli riktigt nördig så kan jag rekommendera att gräva ner sig lite i den. Ja. Och annars var det som sagt Theory of Money and Credit av Ludwig von Mises. Bra. Och då så. En snabb avstickare till vad som har, detta har hänt i världen, kanske. Ja, det har väl inte hänt så mycket den här veckan, va? Nej, det är faktiskt ingenting. Det är ingen aning vad som hänt. Ovanligt lugn vecka. Jag såg något intressant på den så kallade Facebooken. Det var någon som hade, jag tror att det kom nog från Svensk Näringsliv eller från någon av de här idéstugorna. Men det var en graf, två grafer, som visade löneutveckling bland svenska industriarbetare. Och den första grafen visade löneandelen av industrins utgifter.
Det vill säga hur stor andel av pengarna lägger industrin på löner jämfört med allt annat. Och den har pendlat upp och ner mellan 60-90%. I princip så långt bak man har statistik, och det här är väl en tillbaka på 1800-talet. Och anledningen till att den tog upp det här var för den andra grafen visar utvecklingen av löner reellt. Det vill säga inte som procent av intäkter, utan hur mycket får arbetaren i plånboken i slutet av månaden. Och det här skulle demonstrera var att lönerna har konstant gått upp för arbetare, för industriarbetarna. Men de har inte ändrat särskilt mycket som andel av företagens kostnader. Och varför är det här viktigt? Jo, för att Marx teori var att företagen suger ut arbetarna. Och om ingen hindrar dem så kommer de ta ut mer och mer, större och större andel av deras vinst. Kommer stoppa egna fickor och inte ge till arbetarna. Och det enda som kan rädda arbetarna är ju då fackförbund och andra som tvingar dem och ge mer pengar till arbetarna och mindre till sig själva. Men vad som egentligen har hänt är att hur stor mängd pengar som arbetarna får är relativt konstant. Trots det så går deras löner upp och har gått upp konstant i 200 år. Alltså hade Marx som vanligt fel. Ja, det där är en intressant graf. Det visar också att facken kan egentligen inte i långa loppet påverka den här andelen på något bättre sätt än... Visst, de kan säkert trycka upp det tillfälligt, och det får ju då konsekvenser också. Det är det som är så intressant. Den perioden när de försökte trycka upp lönerna, det vill säga de försökte se åt företagen att ni får inte göra särskilt mycket vinst, utan ni måste ge allting till arbetskraften. Det är ju på 70-talet. Man hade hög inflation och så lagstiftade man om att lönerna måste minst följa inflationen. Så då steg faktiskt lönerna som andel av företagens inkomster. Men vad händer samtidigt? Jo, reallönerna slutar växa. Att inflationen är så hög. Så att när man gjorde det här så stannade löneutvecklingen. Det vill säga lönerna stiger tills man försöker ta ut så stor andel så att företagen går på knäna. Då slutar lönerna att stiga. För att företagen går sämre och sämre. Det här vill ju inte vänstern höra naturligtvis. Att om man suger ut företagen så blir det inga löner. Men så är det. Ja, den här verkligheten är ju alltid ett problem för de här utopiska teorierna naturligtvis. Ja, det här var ju alltså under samma period som Astrid Lindgren var tvungen att förklara att det kändes lite svårt och betungande att hon betalade 102% skatt. Det var ju många som tyckte att det var väl helt okej, för hon hade ju så mycket pengar. Pomperipossa. Ja, det är en av de gräsligaste perioderna i svensk ekonomisk historia. Det jag kan tycka synd om Astrid Lindgren var att hon vågade inte ta en moralisk ståndpunkt och säga att det var fel. Hon var mest ledsen, verkade det som, om man läste vad hon skrev. Hon tyckte att det var väl rätt att betala för staten, men måste hon verkligen betala mer än hon hade? Astrid, det var inte rätt. Det var faktiskt inte så. Du förtjänade dina pengar själv, så hade du kunnat ge bort dem till det allmänna bäst om du ville det, eftersom du var en snäll tant. Ja. Precis, hon tycker väl om barn. Hon hatar väl inte barn och så. Nej, precis. Fast det finns ju folk som vill få det till nu också, för att hon använde ju olämpliga ord i sina Pippi Långstrump och sånt där. Så att hon måste ju ha hatat barn. Just det, hon är sant. Hon jobbade ju i förväg för Sverigedemokraterna, det vet ju alla. Proto-Sverigedemokrat som det heter. Ja, det där kommer vi få skit för. Vi var sarkastiska, vi vill påverka, vi tycker jättemycket om Astrid Lindgren. Ja, hej och hå. Nej, det är inte lätt det här. Inte. Navigera i den politiskt korrekta verkligheten. Okej, nästa nyhet. Vi ska se här. Ja, just det. Det finns ju höjsröster inom läkaryrket och inom vården om att man vill förstatliga vården. De vill ha bort den från landstinget. Och normalt sett tycker vi att centralisering är dåligt. Men argumentationen för varför de vill göra det här var väldigt talande, tycker jag. Ska vi kosta på oss ett litet citat kanske? Nu vet jag inte vem det är. Ja, jag vet inte vem det jag citerar här, men det är en läkare som då förklarar varför det finns en stor rörelse som vill förstatliga vården. Citat. Det vore bättre med en övergripande röst, en statlig beställare som sedan låter professionen lösa uppgiften. Nu är det så många som ska lägga sig i hela tiden och som har en enorm beslutskraft
när det handlar om en massa meningslösa projekt men som inte bryr sig om den centrala frågan om mer tid för patienterna. Det, så att det intressanta är att anledningen till att de vill förstatliga vården, det är för att bli av med politikerna. De vill knuffa den politiska makten så långt bort så politikerna inte har tid eller möjlighet att lägga sig i deras verksamhet. Ja, just det. Jag vet inte, tror verkligen på det där. Att det skulle vara bättre att ha centraliserat. Det handlar om hur mycket resurser som politikerna får. Det enklaste hade ju varit att bara sänka anslagen för landstingspolitikerna. Då tar ju naturligtvis de alltid pengar från sjukvårdsbudgeten. Men jag kan tycka att politikerna kan få en egen budget. Och sen kan sjukvården kan få en budget. Nu pratar jag naturligtvis teoretiskt här. Vi vill inte ha någon statlig sjukvård. Men vi tar lite realpolitik. Sjukvården kan få en budget och så får politikerna en egen budget och de får inte blandas ihop. Och sen när man tycker att det går för dåligt så sänker man bara politikernas budget tills vården går bättre. Det här går ju rakt emot vad politikerna vill. Ja, just det. Ja, kanske. Det är ett trasigt system och det är trasigt hur man än gör, men det kanske finns något sätt. Jag vet inte. Det intressanta var väl inte att argumentera om huruvida vi ska ha statlig vård eller inte. Varken landstings- eller statlig vård är en bra lösning. Men det är intressant när de som jobbar med det vill förstatliga det för att bli av med politikerna. Okay. Och det här hör man ofta, särskilt i vården, att politikerna ska hitta på meningslösa projekt hela tiden. Ja. För de kan ju inte utföra dem vård för de är politiker och inte utbildade i något vettigt. Nej, men det är positivt. Sen är det bara att de inte riktigt förstår hela problemets... Nej, och jag kan ju tänka oss att om målet är att flytta makten bort från politiker genom att ha statliga politiker istället för landstingspolitiker, varför inte flytta makten ännu längre bort från politiker och politikerna ännu längre bort från verksamheten? Så långt bort som de inte finns, kanske. Ja, det är hårda vanor, tankevanor som har satt sig, helt enkelt. Jo, sjukvården, Klaus, det är ett avsnitt också. Kom jag på. Ja, just det. Det finns ju mycket myter om svensk sjukvård. Rent krasst så, svensk sjukvård är bra om man får tag på den oftast. Läkarkåren och de som jobbar inom sjukvården, som faktiskt jobbar med sjukvård, verkar vad jag förstått är väldigt duktiga. Problemet är att få tag på den. Och det är ju lite svårare. Ja, jag hade en amerikansk vän här som ett antal år sedan som kom till Sverige och läste till läkare. Och han gjorde ett utbytesår till Sverige av alla ställen. Huddinge. Och på amerikansk manér då så vill han stanna kvar efter skoltid liksom med operationer och lära sig och ja, bli bäst liksom och sådär, va? Men det fanns inga andra studenter som... Klockan var 4 och de hade gått hem liksom. Han var... Ja, med tanke på den miljö han kom ifrån så var han helt chockad. Var inte studenten här intresserad av att lära sig någonting? Det var bara han där liksom. Nej. Det är väl lite annorlunda kultur. Det är ju väldigt centralstyrd kultur även där, skulle jag tro. Men jag vet att folk tror ofta att man snackar skit om läkare och sjuksköterskor när man snackar skit om svensk vård. Och det är ju det sista vi vill göra, för att väldigt många av dem är väldigt engagerade. Det är ju när det blir politik i det hela som man börjar förstöra verksamheten. För att vi har ju, ska vi säga, väldigt välutbildade läkare. Amerikanska kanske är ännu mer välutbildade, som sagt. För att amerikanerna har väl världens tyngsta läkarutbildning, tror jag. Ja, de får jobba hårt. Men det har ju att göra med hur arbetsmarknaden därefter ser ut också. Läser ut till läkare i USA så ska du sen... konkurrerar till en bra arbetsplats i Sverige, så ja, in i landstinget någonstans. Jo, precis. Och sen ett problem som vi har haft i Sverige är ju det att periodvis så har vi läkarbrist och sen periodvis så blir det läkaröverskott, för att det finns ingen marknad för arbetskraften, utan det är som sagt, det är landstingen. Och sen naturligtvis så betalar ju staten för utbildningen, så att det kan bli många fler utbildade och det kan bli många färre utbildade än vi behöver, eftersom det inte finns någon marknad. Det här ser vi på sjuksköterskemarknaden också naturligtvis. Just det. Ja, det ser man ju på skolmarknaden eller skolan också. Det finns också bara en arbetsgivare. Ja. Och på samma sätt som vi inte fördömer lärare
De är offer för ett system, så är det samma sak med sjukvården. Det finns många hårt arbetande och godhjärtade människor i båda de branscherna. Ja. Ja, ska vi ta ett par till? Mm. En intressant amerikansk artikel i The Guardian. Fast nu vet jag inte, är Guardian amerikansk eller en brittisk tidning? Ja, nu blev jag osäker här. Den är brittisk. Ja, där var det. Den är ju ganska vänster, den tidningen. Och där var det någon som vänster som var förskräckt över att barnen får lära sig att staten är ondskefull på bio. Det har ju kommit några filmer, ungdomsfilmer, bland annat Hunger Games och det som heter Divergent och något par till, där man får lära sig att staten förtrycker människorna. Och det här var de mycket upprörda över. Hur ska barnen kunna förstå att välfärdsstaten är viktig om man visar på film, visar stater som förtrycker folk? Det här går ju inte. Det är ju ondskefull libertariansk propaganda. Det här är ett intressant fenomen faktiskt. Vi alla vet ju att Hollywood är liksom mycket vänster då, och statskramande. Men på senare år så har det kommit en hel del filmer av den här typen. Alltså dystopiska, staten är det onda och sådär. Så det är intressant. Kanske bara helt, är det inte mer svårare än så att de försöker tillgodose den efterfrågan som finns. Men ja, nej. Så kan det mycket väl vara. Och jag tror ju att bland yngre så finns det nog mer acceptans hos dem för de här typen av tankegångar än hos äldre. Det ses ju som lite barnsligt att tala om revolt mot staten. Anarkism som sådan ses ju som lite barnslig. Vi försöker ju driva någon lite mer filosofiskt grundad anarkism än ner med alla auktoriteter. Mm. Vi pratar väl snarare om illegitima auktoriteter. Men det är intressant att, som sagt, att till och med kulturvänstern börjar bli lite skakig och tycka att vänta nu. Vi kan ju inte lära barnen att staten är ond. Vad ska de då tro? Mm. Nej, värdegrunden är viktig. Ja, det här visar ju också på just det faktum att välfärdsstaten är någonting man måste läras upp i. Annars tror man inte riktigt på den. Annars tror man nog mer på individer. Eller åtminstone frivilliga sammanslutningar. Familjer och släkt och bostadsrättsföreningar och vad det nu må vara. Frivillig hjälp helt enkelt. Mm. Men samtidigt får man erkänna att den fostran är rätt effektiv. Jo, utan tvivel. Så är det ju. Och sen är det en växelverkan där. Man lär upp folk att välfärdsstaten är nödvändig och måste finnas. Och samtidigt så rycker man under mattan för alla privata möjligheter att hjälpa varandra. Och då ser det ju ut som att staten är den enda som kan hjälpa någon. Ja. Ja, mm. Pensionärerna, Klaus. Har du tänkt på pensionärerna? Nej, det tänker jag på när det är dags. Det är en bit kvar för min del. Ja. De är ju så fattiga och de har ju blivit så mycket fattigare hela tiden. Mm. Fast det är ju inte sant det här. Nej, jag tror vi kommer inte få se så här rika pensionärer som vi har idag på lång tid framöver. Nej, och det har ju varit en valfråga att det är så orättvist att man sänker skatten på arbetande men inte på pensionärer. Men jag slog lite på det där bara för skojs skull. Och pensionärerna har en hel del skattefördelar som inte arbetande har. Till exempel så har de mycket högre grundavdrag, det vill säga de har mycket högre skattefri inkomst. Så de får andra fördelar. Och det var någon, de har ju räknat på det här på stora hela och kommit fram till att pensionärerna har aldrig haft så mycket pengar att röra sig med. Så att till och med om man tror på de statliga pensionssystemen så har pensionärerna nog inte haft det bättre någonsin. Nej. Det är propaganda det här. Ja, det är det. Men det får man ju även ge alliansen, att de har ju vissa skatteförbättringar har ju skett under alliansens här regering. Så att den totala svartmålningen, den ekonomiska svartmålningen som har pågått, får man ju kanske ta med en nypa salt också. Jo, man ska väl inte sticka under stol med att utvecklingen har varit något i rätt riktning under den så kallade alliansen. Men det går ju långsamt. Politiska reformer i den här takten så kanske vi är fria någonstans när nästa
dinosaurieålder kommer. Ja, och så går det ett steg fram och två tillbaka. Det kan det ju göra. Så att... jo, vad alliansen och vad... Det är lite som på 80-talet under Storbritannien under Margaret Thatcher och USA under Ronald Reagan. De lyckas städa undan en tiondel av skräpet som har införts de tidigare 10 åren. Och det ses som bra reformer, men vad man ska komma ihåg att det räcker med att gå ett decennium tillbaka så var det fortfarande mycket bättre. Det är ju på marginalen som de här reformerna slår. Ja, visst. Sen är det ju så att den politiska högern kan lite mer om ekonomi och framförallt ekonomiska incitament än den politiska vänstern. Mm. Så är det. Anders Borg var väl den första finansministern på väldigt länge som faktiskt hade en gedigen ekonomisk utbildning, naturligtvis i mainstream-ekonomi. Men han har åtminstone klarat gymnasiematten. Som vissa av våra andra finansministrar inte har gjort. Nej, precis. Så att... Jag har en nyhet här också. Oj, okej. Okay. Mises.se fick en röst i valet. Jaså? Från distrikt... Fick ju en röst i valet? Jönköping, distrikt Råslätt, Lockebo. Mises.se, en röst. Det var en till. Fast nu ska vi se, ovanför oss finns en röst på resursbaserad ekonomi, satanistiskt initiativ, Svenska förnuftspartiet, all makt åt folket, ungdom, det fanns en röst på, ungdom, ja. Kommunistiska partiet, David Icke-partiet, NSDAP står under oss också. NSDAP? Vad är det för något? Nationalsocialistische Deutsche Arbeiterpartei. Jaha, kunde man rösta på dem i svenska? Ja, där är handskrivna röster. Ja, just det. Det fanns någon som röstade på Tengil. Ja, det är några rader under oss också. Tengil. Också och Cthulhu fanns med också. Mm. Det här. H.P. Lovecrafts tentakelmonster. Det här är en riktigt kul lista. Mm. Ja, det fanns någon som hade skrivit ett JavaScript också. Det tyckte jag var fint. Jaha. Förra året så var det någon som försökte skriva databaskod på röstsedeln. Nu blev det JavaScript istället. Ja, de skulle hacka systemet, eller? Ja, jo. Mest för att det är någon form av intern skämt det här har blivit. Men det är ganska kul. Kan de inte... alltså, här står det FRA åt helvete. Eller ska det stå ja, FAR? Visst. Jag vet inte riktigt. FRA åt helvete funkar det också. Bronsålderspartiet. Ja, det har röstats ivrigt. Det är väl kanske de handskrivna som är roligaste. Jag vet att jag tror att Jesus och Kalanka har fått några som vanligt. Ja, absolut. Lite könsordspartier här också, ja. Mm. KPMLR. Ja, det är ett könsordsparti, är inte det? Ja. Kungen har fått en röst. Anarki. Ja, anarki, den kan vi ta åt oss också, tycker jag. Ja, det är våran röst. Ja, men det är bra. Ja. Vi var ju tvungna att ha lite valbevakning och det har ju varit lite artiklar om det här med valet. Lite sarkastiska från våran sida kanske. Och ett par gästartiklar om det där med att rösta också. Nu är det ju lyckligtvis över för den här gången. Ja, nu tystnar det på Facebook. Många gissar att det är över tills februari ungefär. Ja, det här är ju en fantastisk utgång tycker jag. Det kommer bli en totalt lamslagen regering. Stoneface Löfven har det inte roligt. Men Fi kom ju inte in. Nej, jag är lite kluven lite där besviken. Jag är lite kluven faktiskt, för det hade varit roligt att få in Gudrun. Men samtidigt så är det ju en härlig käftsmäll till feministerna. De var ju övertygade om att de skulle få egen majoritet i riksdagen. Ja. Ja, och Miljöpartiet. Jag var väldigt många kränkta vita män skulle rösta på dem. Och Miljöpartiet gick tillbaka, det är komiskt också. Ja, det där var ju lite underligt, men det var väl kanske att några av dem röstade på fisarna. Ja. En av de bloggare som jag läser mest, som jag nämnde förut, skrev ett inlägg som heter Möllevången, helvetet på jorden. I valdistriktet Möllevången, Folkets park, fick Fi 24%.
Det här är väl är det Göteborgs motsvarighet till Södermalm då? Möllevången, det är väl Malmö. Jag säger det Malmö. Ja, det är Malmö. Jag som inte kan min grafik. Geografi. Det är väl en ganska tung invandrings, en sån här utanförskapsområde skulle jag tro. Och då röstar de på FI? Ja, allt åt alla. Det är väl det som motiverar kanske. Ja. Det här var ju alldeles lysande nu om man kunde avskära då såna här områden så att de fick, ja, de fick köra FI helt enkelt lokalt. Så fick vi se hur bra det gick. Ja, jo men visst. De har ju ett fint partiprogram. Det är bara att börja implementera frivilligt. Ja visst. 6 timmars arbetsdag, rätt till heltid och allt åt alla. Allt åt alla, jalla, jalla. Mm. Vad kan gå fel? Mm. Nej, absolut inte. Det låter som en jättebra idé. Ja. Det var ju egentligen ingen förvåning alls. Alla partier stod stilla eller gick bakåt, förutom SD och FI som gick framåt. Ja, Moderaterna gick ju rejält bakåt. Tittar man på staplarna så kan du plocka av den stapeln från Moderaterna och sätta den på Sverigedemokraterna, ungefär. Ja, oh, mycket så. Och det är väl ingen förvåning egentligen. Moderaterna blaskar runt och har ju ingen ståndpunkt någonstans. Utan... Men allvarligt talat, ju mer jag tänker på det här, desto mer framstår det för mig som att Reinfeldt gav bort. Han gav Sverigedemokraterna de här mandaten frivilligt. Jag menar, hans tal där som han höll, de här 48 miljarderna som extra till invandringen, Migrationsverket. Det var ingen som tvingade dem att hålla det talet. Och han hade ingenting att vinna på att hålla det talet. Nej, det är inte sant. Så av någon anledning så har man bestämt sig för att ge sossarna och Sverigedemokraterna då den här mandatperioden. Och där kan man spekulera i så fall vad som ligger bakom det. Kan det vara så att de här herrarna kan räkna? De här herrarna kan läsa internationella nyheter? Att de är oroliga för vad som kommer hända de närmaste 4 åren? Man kan få det intrycket helt klart. Sen är det ju intressant att både Reinfeldt och Borg avgick omedelbart. Man kan ju få känslan nästan att de tänker låta... De vill visa att bygget rasar utan dem. Så det skulle ju inte alls kännas omöjligt att de gör en comeback om ett par, 3 år och säger jaha, nu får vi väl komma och städa då. Vi vill ju inte egentligen, men okej då. Ja, jag menar det. Och jag menar... Gemene man tror ju nog att Sverige är i toppskick. Va? Svensk ekonomi är i toppskick. Mm. Det är sanning med modifikation. Jag tror att modifikationen är större än själva sanningen, om jag ska vara ärlig. Ja, och känner man då till sanningen och de globala omständigheterna så finns det ju knappast ett bättre läge att lämna över pinnen än just nu egentligen. Nej, det är bra tillfälle att kliva av. Det här kommer under avsnittet bli ganska tydligt varför vi tycker det här. Eftersom vi ska prata just om dessa cykler. Ja, men den här perioden kommer för 4 år, om du nu sitter i 4 år, vilket inte ens är självklart, kan bli så pass blodig för det röda laget att de har svårt att komma igen på årtionden. Det är den som får den stora smällen i ansiktet. Så är det. Det är intressant, vilket parti kommer sitta. Det var ju lite det här som jag nämnde tidigare, Ronald Reagan och Margaret Thatcher, som gjorde någon form av avbräck mot rådande utveckling mot total socialism i både Storbritannien och USA. Framförallt i Storbritannien med Margaret Thatcher då. Och det var just för att förra laget hade fått hade drivit saker så långt så att det var nog ingen som egentligen röstade på Margaret Thatcher, de röstade mot alla andra. Och lite samma sak med Ronald Reagan. Det var hög inflation och det var ganska, ganska grisigt för USA under Carter. Så att det är ofta så att om förra laget får det tillräckligt jävligt, då blir det ett långvarigt politiskt skifte. Så är det. Vi får väl se. Jag hörde ju till dem som trodde att Moderaterna och Alliansen skulle fått det i huvudet under den här mandatperioden. Det visar ju bara att jag är väldigt dålig på att förutspå ekonomiska skeenden. Det var tydligen inte tid ännu. Året är 2014 och ekonomin går väl
under omständigheterna någorlunda. Jämfört med vad det kunde göra. Ja, man ska aldrig förutsäga både händelse och tidpunkt. Nej, precis. Vi förutsäger en finanskris, men vi talar inte om det. Nej, det är mycket, mycket... Eller så säger, så säger vi att inom ett år kommer någonting hända, men vi säger inte vad. Inom ett år kommer en förvånande händelse att dyka upp på horisonten. Precis. Det låter som ett horoskop det här. Ja. Innan vi överger nyhetsbevakningen. Vi var ju lite, hade lite roligt under själva valvakan. Vi hade en ovalvaka. Och vi valde att återuppliva IRC, IRC. Så vi körde... Vi startade en kanal på IRC och det var faktiskt ganska välbesökt, intressant nog. Och eftersom vissa av oss är lite nostalgiska nördar så har vi allvarliga idéer på att starta en permanent kanal på IRC. Permanent chattkanal där vi kan, som vi kan hålla igång och sen kan vi vid valda tillfällen hänga där och snacka skit och så får våra lyssnare och läsare komma dit om de vill. Det blir väl mer info om det på bloggen, tror jag. Kan man göra en permanent kanal där alltså, så man slipper ha en sån tillfällig? Ja, du kan ju registrera den. Det finns ju, nu var det så länge sedan jag hållit på med det här, men jag vet att bland annat Peter och några till kan lite om det här med tekniken. Så att vi kan nog få upp en permanent sån kanal där man kan sticka in huvudet. Sen kommer det naturligtvis inte alltid vara någon där. Vi kan inte hänga där dygnet runt som man gjorde när man var 14 och inte hade något jobb. Just det. Ja, men det kan vara en kul grej. När det blir allt för tungt så kan man gå in och skriva av sig lite där helt enkelt. Ja. Men mer info kommer ifall vi drar igång detta. Ja, precis. Då så. Dagens ämne. Konjunkturcykler. Mm. Eller konjunkturcykeln kanske. Mycket upphetsande ämne. Ja, jag tycker ju det. Det är ju väldigt nördigt. Det blir ju ekonominörderi på hög nivå idag. Ja. Men jag tänkte vi kunde inleda med en kommentar från Mises-bloggen där någon vi diskuterade vad man får lära sig i skolan. Och då var det någon som sa så här, apropå vad man får lära sig i skolan. Analysen av konjunkturcykler sträckte sig till att folk av någon anledning klumpar ihop sina inköp av bilar och kylskåp, vilket triggar en högkonjunktur. Varvid lågkonjunkturen strax tar vid då alla kollektivt slutar köpa bilar och kylskåp. Mm. Och det är väl det man får lära sig i skolan ungefär? Ja, det är det. Jag kommer fortfarande ihåg det diagrammet som slingrade sig uppåt. Trenden var positiv och konjunkturen låg ovanpå den. Men en djupare förklaring än det här som du gav nu, det fick man ju inte. Nej, det är ju fortfarande väldigt populärt med de keynesianska förklaringarna från Keynes då, att det handlar om ja, folk är som små rädda djur. Först blir alla jätte entusiastiska och köper och producerar. Och sen blir folk oroliga och då börjar de spara och hålla på pengarna. Och då blir det lågkonjunktur och kraschar. Det är någon typ av masspsykologiskt fenomen i alla fall. Ja, ekonomin som masspsykos nästan. Men bakgrunden till den här till konjunkturcyklerna, de har ju inte alltid uppträtt på det sättet som vi ser idag, som det står i skolboken. Nej. Utan det här kom ju i mitten på 1700-talet, började det här. Och mitten på 1700-talet så kom ju också den industriella revolutionen. Och då var det ju lätt att dra slutsatsen att jaha, okej, okay, industriella revolutionen, någon typ av kapitalism och konjunkturcykler, de verkar gå hand i hand. Och då är det lätt att dra slutsatsen att det ligger inbyggt i det kapitalistiska systemet att det ska svänga eller att det kommer att svänga. Precis. Och det man inte märkte var att det hände ju vissa andra saker i samband med den rent industriella utvecklingen. Så hände ju en hel del saker vad gäller penning- och kreditväsendet. Innan så fanns det ju penningväsendet var ju ganska simpelt innan och bankväsendet var ganska litet innan den industriella revolutionen. Och de stora svängningar som skedde var i princip ett fåtal bubblor. Den berömda tulpanbubblan i Holland och Mississippi-bubblan och sånt där. Men precis, under 1800-talet så började det här bli ett återkommande fenomen med bubblorna kanske inte var riktigt lika stora, men det tyckte svänga mellan
det som brukar kallas för överhettning och krasch, helt enkelt. Man hade ju sett krascher förut, men då var det ofta i samband med krig till exempel, när kungen, antingen man fick sin egendom förstörd eller när den egna kungen plundrade undersåtarnas egendom, eller också vid naturkatastrofer eller ja, epidemier och sådär då. Så krascher hade man ju sett förut, men inte liksom i fredstid och utan naturkatastrofer. Att det uppträdde cykliskt. Så det här var, för oss är det ingenting konstigt, men för människor på den här tiden så var det var märkligt alltså. Och folk ägnade en hel del tankemöda åt det här. Ja, i början av 1900-talet så, ja, redan i slutet av 1800-talet ska man säga, men framförallt i början av 1900-talet så blev det ju bland ekonomer uppenbart att man måste utveckla en teori om det som då kallades industriella fluktuationer eller industriella svängningar, om varför det här faktiskt hände. Och Mises var väl relativt tidig med att börja gräva i det här. Och ett av de första viktigaste verken är just Mises Theory of Money and Credit, som från början naturligtvis hette Theorie des Geldes und der Umlaufsmittel. Den skrevs ju på tyska 1912. Där han går igenom, försöker skriva en fullständig teori om pengar och krediter. Och där börjar närma sig det här ämnet. Även om boken inte i huvudsaken handlar om konjunkturcykler, så börjar han närma sig det här ämnet. Och sen är det som sagt Hayek som byggde vidare på det här. Men vi kanske ska nämna det också, att det finns ju en svensk ekonom som faktiskt är lite känd i de här kretsarna, som heter Knut Wicksell, som skrev under slutet av 1800-talet och början av 1900-talet, och inte låg så långt ifrån Mises tidiga idéer, även om han hade lite särskilda... Men det var ju faktiskt så att Knut Wicksell influerade Mises. Mises tog en del idéer från honom. Framförallt tog han idén om samband mellan penningmängd och prisnivå då, för att använda det här begreppet. Och avvikelse då från en naturlig ränta. Så Wicksell menar att det fanns en naturlig ränta då, som sattes av lånemarknaden, mängden människor sparar och villigheten som människor har att låna. Där uppstår det en ränta, och det är en naturlig ränta. Och manipulerar man penningmängden, så påverkar man den naturliga räntan och därmed priser. Och det här idén tog ju Mises. Just begreppet naturlig ränta kanske vi ska stanna upp lite vid, eftersom det här är också någonting som inte alla kanske är bekanta med. Räntan är priset på pengar. Det är hur mycket du betalar för att få pengar nu som du ska betala tillbaka i framtiden. Det är alltså skillnaden mellan pengars värde nu och pengars värde i framtiden. Det är räntan. Och vi får ju ofta lära oss att räntan, det är något som Riksbanken sätter eller som bankerna sätter. Men i själva verket så finns det en naturlig ränta. Det är den ränta som, om folk får låna ut sina besparingar frivilligt, vad blir räntan då? Vad kommer folk kräva för ränta? Och hur mycket kommer lånas upp? Det är alltså det som ska styra lånemarknaden. Så har det ju nästan aldrig varit. Det är alltid någon som är inne och petar på det där. Eller så fort centralbanker kom, så var det alltid någon som var inne och petar på det där. Och sen naturligtvis, om man trycker upp mer pengar, så påverkar man det där också, även om det inte är en centralbank som gör det. Knut Wicksell hade ett problem med sin teori som inte stämmer, kan vi ju säga nu. På hans tid så var det fortfarande, hans teori var ju väldigt låg i bräschen så att säga. Men någonting som han teoretiserade runt, som senare författare, bland annat Mises och Hayek, påpekar inte stämmer, det är att han hävdar att om räntan får vara i ekvilibrium, det vill säga är vid den naturliga räntan, så kommer priser aldrig upp eller ner. Prisnivån kommer vara konstant. Och det här ser vi ju ganska omgående, att det här kan ju inte riktigt stämma. För att om vi blir mer effektiva och producerar mer, och samtidigt så är penningmängden samma som den var igår, så kommer ju priserna överlag sjunka. Och likadant om det sker en naturkatastrof och det massa fabriker flyger i luften, eller massa konsumtionsvaror går åt pepparn. Jordbävningar, översvämningar, skogsbränder. Då kommer ju priserna gå upp utan att någon har petat på räntan. Ja, precis. Och dessutom så kan ju människors preferenser fluktuera. Jag menar, om människor plötsligt får för sig att morötter är någonting väldigt bra,
kanske läsa någon tidning eller någonting. Alla ska köpa morötter. Ja, då kommer människor styra en större del av sina resurser och pengar till att köpa morötter. Det driver upp priset på morötter. Mm. Och människor har en anledning för sig att de vill hålla mera kontanta pengar i fickan eller i madrassen. Ja, då kommer priset på pengar att stiga. Det vill säga att övriga priser kommer att sjunka. Precis. Det man ska komma ihåg är att det finns ju faktiskt ett pris på pengar. Det är lite svårt att tänka sig ett pris på pengar som vi mäter priser i pengar. Men priset på pengar idag är precis motsatsen till alla andra priser. Det vill säga, vad måste du sälja för att få pengar? Pris på morötter är hur många kronor kostar en morot. Priset på pengar är hur många morötter kostar en krona. Och hur, det vill säga, priset på pengar kan stiga, vilket innebär att alla andra priser som mäts i pengar då sjunker. Om folk helt plötsligt av någon anledning vill ha mer pengar, deras efterfrågan på pengar ökar, de vill ha mer i plånboken, de blir oroliga för framtiden och känner att de behöver mer besparingar eller mer undanlagt, då kommer alltså prisnivån på allt annat att sjunka och det så kallade priset på pengar att stiga. Och det här fanns inte riktigt med i Wicksells skrifter. Däremot finns det med naturligtvis i Mises skrifter. Och även Hayek påpekar ganska mycket det här. Men den här figuren Wicksell, han är intressant faktiskt. Han var en rabiat liberal på sin tid. Mm. Slutet av 1800-talet, början på 1900-talet. Och han var ju nymalthusian. Så han var väldigt orolig över den här befolkningsmängden då i Sverige. Mm. Och han såg emigrationen till USA, till Amerika som någonting väldigt positivt. Han såg det som en nödventil. När vi kunde bli av med alla de här hungriga människorna. Mm. Så han hade ju lite intressanta åsikter på... Ja, han var rabiat på många sätt har jag hört. Det är intressant där, kris i befolkningsfrågan. Och så rullar det tiden 40 år framåt. Och då var det motsatt kris i befolkningsfrågan. Att det föddes inte nog barn i Sverige. Exakt. Myrdalarna igen. Men sen var han ju också mot... Han var liberal egentligen på alla möjliga sätt. Han var mot nationalismen och han var mot staten och kyrkan. Och han var emot mycket av det konservativa. Han höll ett föredrag som förärade honom 2 månader i fängelse. Hur lyckas han med det här? Ja. Han kan ju inte ha diskuterat konjunkturcykelteori. Här står det i Nordisk familjebok. Hans republikanism, antimilitarism och framförallt respektlösa och aggressiva fientlighet mot kyrkan och dess läror har icke sällan och otvivelaktigt avsiktligt propagandasyfte iklätts mycket utmanande former. Liksom hans opposition mot svenska nationella synpunkter på internationella tvistefrågor av vikt för landet. Till exempel i förhållande till Norge och Ryssland. För det sedermera i tryck utkomna föredrag om tronen, altaret, svärdet och penningpåsen som han höll och Folkets hus i Stockholm 2 november 1908 ådömdes han 2 månaders fängelse. Men det står också här, vilket jag tycker är intressant. Ska vi se här. Hans mest betydande vetenskapliga arbeten behandlar penningteorin, speciellt penningräntans inflytande på varuprisen, och har tillförsäkrat honom en mycket framskjuten plats bland auktoriteterna av den österrikiska skolan. Mm. Så den nämns vid namn här i Nordisk familjebok. Mm. Det finns ju en av hans skrifter översatta till engelska. Hans viktigaste skrift översatt till engelska finns på amerikanska Mises institutet faktiskt. Det här är lite intressant. Mm-hmm. Det finns en skrift av honom. Sen tror jag att hans skrifter, om man vill få tag på dem, tyvärr är på tyska. Ja, man skriver på tyska på den här tiden. Mm. Så det är ganska svårt att läsa om man inte... Utöver att man måste kunna tyska så måste man kunna ekonomityska tidigt 1900-tal. Så jag kan tänka mig att det är lite svårt att sätta sig in i hans skrifter. Men nej, det var en intressant herre. Jag håller med Björn här. Att alla borde kunna tyska. Ja, jo. Det kan jag också tycka faktiskt. Tyska är ett bra viktigt språk som talas i stora delar av Centraleuropa. Ja. Ja, åter till konjunkturcykeln. Vi ska försöka tala väldigt kort om det här med kapitalmarknader.
och besparingar. Det är ju så att det finns två val man kan göra med sina pengar och sina inkomster. Man kan konsumera för dem eller man kan investera pengarna. Och oavsett vad man gör så köper man ju någonting för det. Konsumerar du köper du någonting som sen konsumeras upp. Investerar du så köper du någonting, så köper du i princip kapitalvaror. Du köper en del av ett företag eller du lånar ut pengar till ett företag. Men du köper en produktionsvara som bara är till för att producera saker. Och du kan inte göra båda de här med samma pengar. Du måste antingen konsumera eller investera. I teorin så kan du stoppa pengarna i kudden. Men vad som i princip händer då är att den generella prisnivån sänks. Om än så lite på grund av det här. Ja, jag tror vi har sagt det här förut någon gång. Tänk bort det här med pengar. Det är resurser i slutändan. Pengarna är bara ett mellanled. Det är resurser som du antingen konsumerar eller som du låter bli att konsumera så att någon annan kan investera dem eller du investerar dem själv. Ja. Ja, för mig, ett jättebra exempel för mig är olja eller snarare bensin, diesel. Det är så här, diesel kan användas för att transportera varor till en butik. Någon producerar något och så transporteras det till en butik, då behöver du diesel. Det betyder att då är dieseln en produktionsvara, den är en del av produktionssteget för att få de här varorna färdiga och till kunden. Eller så kan du sätta dig i en bil och åka på semester och då är dieseln en konsumtionsvara. För då gör du det, du konsumerar den, du bidrar inte till att någonting skapas utan gör det för ditt eget höga nöjes skull. Men du kan inte göra båda sakerna med samma dunk med diesel. Det är det ena eller det andra. Och det är precis den här avvägningen du gör när du väljer om du ska spara, investera eller konsumera. Resurserna kan användas till det ena eller det andra. Ja, för att riktigt tjata så ska jag dra min standardliknelse också. En bonde. Han kan antingen välja mellan att äta upp förra årets skörd. Eller han kan välja att plantera den, att så den för nästa års skörd. Äter han upp den så konsumerar han den. Om han så den så investerar han den. Men han kan inte göra båda. Nej. Fördelen med ditt exempel är att det visar också på varför man skulle låta bli att äta upp den. För att sår du den nästa år så får du... Den multiplicerar ju, den ger ju avkastning. Ett frö ger flera frön om du väntar. Enligt modern ekonomisk teori så får bonden mera skörd nästa år om man äter upp den. För det är konsumtion som driver produktion. Mm. Men vi lämnar den moderna ekonomiska teorin. Ja, den har vi inte så mycket att bidra till. Men i vilket fall, den här avvägningen är det som i slutändan kommer avgöra räntan. Ju mer människor sparar, desto mer pengar, och vilket innebär desto mer resurser finns tillgängligt för producenterna. De kommer kunna effektivisera, de kommer kunna bygga bättre och häftigare maskiner som producerar mer med hjälp av mindre och snabbare. Och det här möjliggörs just för att vi inte konsumerar upp de resurser som de behöver för att göra det här. Och det finns ett aber som vi måste göra nu för tiden. Förr i tiden så lånade man inte ut till konsumtion i någon större utsträckning. Ja, bostadslån kan ha funnits. Men nu för tiden är konsumtionslån som vanligt. Det här tål att påpekas att ett konsumtionslån är motsatsen till en besparing. Det är alltså en antibesparing. Om någon lånar för att konsumera så betyder det i princip att det han lånar och konsumerar för, det tas bort från kapitalmarknaden. Vilket betyder egentligen att ju mer konsumtionslån vi tar, desto sämre går ekonomin. Det är naturligtvis så att vi skulle vara tvungna att ta en ohygglig mängd. Men det vi gör är att vi lånar från befintlig kapitalstock när vi tar ett konsumtionslån. Och det här är nästan så viktigt som man måste börja införa det i beräkningar nu för tiden. Att besparingar minus det vi faktiskt lånar från framtiden, det är det som blir investeringarna. Det här var inte ett problem som fanns förr i tiden, för konsumtionslån var väldigt ovanliga. Och när man teoretiserar runt konjunkturcykelteori så gör man nästan alltid antaganden att om extra lån ges ut så kan de ges till produktiva syften. Det vill säga att det kommer vara företagslån och inte konsumtionslån. Det kan vara viktigt att ha det i bakhuvudet. Och det här är ju intressant, för att nu är vi återigen på raka motsatsen till mainstream-ekonomi. Vi går tillbaka till Keynes. Han hävdade att om folk börjar spara för mycket,
då kraschar ekonomin. För då minskar konsumtionen och då stannar ju ekonomin. Det är ju den traditionella synen att minska konsumtionen, ja, men då är det kört. En annan sak man brukar få lära sig är att alla kan inte skilja mellan mikro- och makroekonomi. Att om du tittar på ett mikrofall så kan du se, ja visst, en individ eller ett företag kan spara. Mm. Men i ett makroperspektiv så kan inte alla spara samtidigt. För då är det ingen som, då stannar ekonomin. Det här är naturligtvis inte sant. Därför att om alla, att man sparar betyder att de resurser jag inte konsumerar kan användas för att investera. Så alla kan mycket väl spara samtidigt i ett makroperspektiv utan att ekonomin havererar. Det finns ingen motsats där. Det betyder inte att pengarna bara läggs i madrasser, utan pengarna och resurserna styrs om till investeringar. Och det är ju en stor del av ekonomin som sysselsätts just med investeringar och med att producera fysiskt kapital. Precis. Vi kan ju inte spara så mycket så vi inte slutar äta. Det är när vi kommer till den nivån att alla sparar för mycket så att nej, vi köper ingen mat, vi svälter istället. Då möjligtvis börjar vi skada ekonomin eftersom vi faktiskt alla dör. Men det här är ett ganska idiotiskt antagande att det här skulle hända, att vi skulle spara ihjäl oss. Det är så att vi kan nog lämna debatten, den debatten om att man kan spara ihjäl sig. Faller lite på sin egen orimlighet kan jag tycka. Ja. Nåväl, konjunkturcykeln, vad är den och hur uppstår den? Konjunkturcykeln, den väldigt korta förklaringen är att om man påverkar, man manipulerar räntan, man flyttar den från den naturliga räntan, så ger det signaler till producenterna. Det vill säga att det är artificiellt billigt att låna. Och då kommer de starta projekt som ser lönsamma ut för att det är så billigt att låna, men som i själva verket inte är lönsamma. Och medan de gör det här så ser allting bra ut. Det är så som ekonomer säger nu för tiden. Sysselsättningen stiger, efterfrågan stiger. Priserna och lönerna stiger. Och det här fungerar tills man upptäcker att de här projekten man har startat, de är inte lönsamma. Man har investerat i saker som det visar sig att folk sedan inte vill ha, eller framförallt inte har tillräckligt mycket pengar för att köpa. Framförallt för att inflation har drivit upp priserna. Och då måste producenterna backa på sina investeringar. De måste ställa om och komma fram till att nej, det funkar inte. Vi har överinvesterat, eller snarare vi har felinvesterat i vad vi producerar och hur. Och då kommer en lågkonjunktur, en recession, en omställningsperiod när man måste göra upp med alla de här misstagen man har gjort för att man gav sig man ägnade sig åt olönsamma projekt. Jag tar till exempel ett riktigt långt projekt. En gruva. Man brukar säga att det tar 10 år att sätta upp en gruva. Från gräsmatta till gruva. Med allt arbete. Och det ska investeras i den här tiden. Först i prospektering och analyser och kartläggning och allt möjligt. Och sen ska det börja byggas hårdvara. Sen ska man börja gräva och så vidare och så vidare. Och det är få investerare som sitter då på de här miljarderna som behövs för att starta en gruva från scratch. Utan man tar lån, man tar in aktiekapital. Och är det då, över de här 10 åren, är det så att räntan sjunker 0,5%? Ja, gör en kalkyl på det här så gör det här enorm skillnad om ett sånt här projekt är lönsamt eller ej. Och är det då så att någon trycker ner räntan 0,5% för att stimulera ekonomin, som det heter. Ja, det kommer startas gruvor åt höger och vänster. Och under normala omständigheter så hade en lägre, under organiska omständigheter, så hade den här lägre räntan varit ett tecken på att människor avstår konsumtion av resurser. Och de här resurserna kunde användas till att bygga en gruva. Alltså de avstår resurser i form av material. De avstår resurser i form av arbetskraft som kan användas till den här gruvan och så vidare. Men när man artificiellt sänker räntan, då får
de här entreprenörerna bara en signal om att nu finns det resurser. De tolkar det på det sättet. Men i själva verket så är det bara räntan numeriskt som har sänkt. Men det finns inte mer resurser. Och när man då drar igång det här projektet och det till slut visar sig att det inte finns mer resurser. För att precis som du säger, samma entreprenörer strider om samma resurser, samma arbetskraft, samma råvaror och så vidare. Ja, då sticker priserna iväg och då visar att den här kalkylen som förutsatte oförändrade priser på alla andra ingångsresurser förutom räntan då som hade gått ner. Ja, det håller inte längre för att de här oförändrade priserna finns inte, de sticker iväg. Och hela kalkylen spricker, man får lägga ner. Och vi har ju sett, det händer ju i gruvbranschen, det händer i tung industri. Vi ser det också, det finns ju hela spökstäder i Kina till exempel, om man har byggt bostadsområden och köpcentra. Ja. Det bor ingen där helt enkelt. Nej. Pengarna fanns inte att göra färdigt. Desto mer kapitalintensiv en industri är, desto mer påverkas det naturligtvis av det här. För det är kapital, om du är kapitalintensiv industri, då är du väldigt beroende av just människors besparingar. Du behöver väldigt mycket besparingar för att driva runt det hela. Och blir du då lurad att det finns mer än det faktiskt gör, ja, det är de industrierna som ligger värst till. Sen någonting som är aktuellt idag och som även var aktuellt innan den stora depressionen i USA, som vi nog måste påpeka, att det här med att priserna drivs upp. Priserna drivs upp relativt vad de skulle varit annars. Det här är ju det intressanta som man upptäckte på 20-talet. Att man expanderade penningmängd och gav ut en herrans massa krediter. Men priserna gick faktiskt inte upp särskilt mycket. Och då tänkte man att ja, men då är ju allting lugnt. Prisnivån är ju stilla. Vad man misstolkade var att ekonomin var i sån... Man var i ett sånt läge att ekonomin naturligt effektiviserade så mycket så priserna egentligen borde sjunkit ganska kraftigt. På grund av effektiviseringar. Och vad du får då är att naturliga tillståndet är att priserna framförallt på konsumtionsvaror sjunker för att produktionen blir så mycket effektivare. Men så trycker man ut tillräckligt mycket pengar för att motverka det här och då får du en prisnivå som ligger relativt stilla trots att du bygger upp enorma inbalanser som du inte ser. Och det här är ju nackdelen med att använda den typen av så kallade inflationssiffror vi använder idag som bara mäter konsumtionspriser. För att Riksbanken och många andra tror att så länge inflationen är låg men positiv så är allting väl. Men det kan mycket väl vara så att det naturliga tillståndet är att inflationen, prisökningarna är negativa på grund av effektiviseringar som sjunker alltså priserna. Speciellt i vår tid också med all informationsteknologi så har vi sett enorma rationaliseringsmöjligheter. Ja, och det är lite det jag tror. Det är lite det som är svaret på varför så många, inklusive så kallade österrikiska ekonomer, har missbedömt vad inflationen ska bli, är att vi under ytan så har pågått en fruktansvärd effektivisering, eller en fantastisk effektivisering ska jag säga, på grund av informationsteknologi och faktiskt ökad arbetsdelning i och med att huvudsakligen Kina och Indien men även många andra länder kom in på den internationella arbetsmarknaden. Så att egentligen borde priserna konsekvent ha sjunkit i måttlig takt i 10, 15, 20 år. Det hade varit oerhört intressant att få se hur priserna hade sjunkit om vi hade sluppit de här låga räntorna och penningtryckeriet som har pågått. Mm. För om vi kollar idag så ser vi att om du kollar på penningmängd och krediter så har vi en enorm inflation i de flesta länder. Inte i eurozonen just nu. Men i USA och i Sverige och i andra så inflateras penningmängd och krediter väldigt mycket. Men priserna går inte upp kraftigt, vilket alla tar som ett tecken på att det är lugn och ro. Men de underliggande inbalanserna byggs tyvärr fortfarande upp. Den underliggande skevheten mellan konsumtion och produktion och vad som är en lönsam investering. De problemen får du ändå fast den prisnivån står relativt stilla. Sen ska man ju säga det också att de här måtten som du nämnde är oerhört bristfälliga. De här inflationsmåtten. Jag menar, hade man lagt in huspriser och aktier, ja, då hade vi fått se en helt annan, ja, helt andra inflationssiffror. Precis, och här ser vi något intressant. Hus är inte en investering, det ska man inte säga. Det är snarare en det som på engelska kallas durable goods. Det är en
långsiktig konsumtionsvara som ska hålla väldigt länge. Men vi ser ju en förskjutning här mot långsiktiga investeringar, mot kapitalmarknaden. Priset på kapital stiger i form av aktier då, stiger väldigt mycket. Och det här är en indikation av någonting. De vill ju inte ha in naturligtvis aktier och huspriser i sina inflations KPI, konsumentpriserna. För det skulle visa en helt annan bild, nämligen att penningmängden har fått priserna att öka något markant. Men det åsido. Vad jag försökte påpeka är väl att det är inte lugnt bara för att den så kallade konsumentprisindex inte rör sig kraftigt. Kan vi nämna några ord kanske om de här artificiella räntorna? Hur åstadkoms de i praktiken? De åstadkoms, man åstadkommer dem när Riksbanken, om vi tar det amerikanska exemplet först, Federal Reserve säger att nu ska räntan ner till 0,5% från 0,75 eller det. Då är det så att rent praktiskt så går det så till så att staten, ja, vi skippar det, vi säger så här: Federal Reserve trycker ut en mängd nya pengar. De här pengarna hamnar sedan hos i banksystemet, och banksystemet har tillåtelse att utöka penningmängden ytterligare ovanpå det här som staten har, som Federal Reserve har skapat. Så banksystemet får i princip ökat penningmängden 10 gånger till. Så om Federal Reserve trycker ut 10 miljarder dollar, så får banksystemet sen ovanpå det lägga till ytterligare då 100 miljarder dollar eller 90 då. I Sverige funkar det inte riktigt så. Det funkar istället så att Riksbanken har en, det finns egentligen i princip kan man säga, det finns ingen gräns för hur mycket pengar bankerna får skapa. Det finns formellt, men vi kan säga att det inte finns. Bankerna får i princip skapa hur mycket pengar de vill, men de vågar inte, därför att ju mer pengar de skapar elektroniskt, desto större är risken att folk kommer att hämta ut fysiska pengar som de inte har. Och då måste de balansera den risken, glädjen att skapa elektroniska pengar som de får ta ränta på, mot risken att folk vill ha ut fysiska pengar. Och som försäkring mot det här så kan då banksystemet låna i Riksbanken. Men det kostar ju en slant. Och då måste de väga risken, då måste de väga då fördelen med att skapa pengar och tjäna på det, och risken att behöva låna i Riksbanken när man har tagit för stor risk. Så om Riksbanken gör det billigare att låna nödpengar i Riksbanken för banksystemet, då kommer bankerna våga ta större risk och på så sätt skapa, och därför skapa mer pengar. Och den här, kan man säga, kostnaden för att låna i Riksbanken i reporäntan. Så med reporäntan så sätter Riksbanken priset på vad det kostar att skapa så mycket pengar. Nu är det oerhört förenklat. Ja, jag känner att det kan finnas en anledning att vara övertydlig här, just att det finns så mycket missförstånd kring just detta med skapande med pengar. Min första poäng är att det finns något som heter kapitaltäckningskrav. Och det innebär i princip att banken måste ha täckning för x antal procent av sina lån. De måste ha kapital i någon form, eget kapital eller tillgångar som är värda x procent av utlåningen, som någon form av buffert. Och det här har man diskuterat mycket om, vad den ska vara och hur den ska höjas. Det är en av begränsningarna. Sen det andra, vi talar ju mycket om banker skapar pengar. En enskild bank kan inte knixa med knäna. Den kan nästan knixa med knäna, men den kan inte säga här, nu skapade jag pengar. Det vi talar om naturligtvis är de berömda fraktionella reserverna. Att du får in pengar från en kund, från ett annat bank eller från en egen kund i samma bank. Du får in pengarna och du lånar ut majoriteten av dem igen, som hamnar på ett nytt konto. Samtidigt hävdar du att pengarna finns kvar på det gamla kontot, för att kunden har alltid det han har satt in, men du lånar ut majoriteten av pengarna till nästa kund, någon som vill låna, då går pengarna in där.
den här personen spenderar pengarna och så hamnar de på ett nytt konto. Men hela tiden, av de medel som kommer in, varje gång det kommer in medel, så kan du omedelbart låna vidare dem. Och det här leder till att pengarna, samma pengar så att säga, finns på flera konton. Det är lite, det är egentligen det som händer. Det är lite svårt att förklara, bara kort sådär. Men vad det innebär är att det finns väldigt många kontoposter som refererar till samma pengar. Och det är så du får en pyramid av krediter ovanpå det som egentligen är penningmängden. Och det här gör bankerna rent naturligt. De får in pengar, de lånar ut pengar. Det är inget konstigt med det. Och, nej, men i och med att de gör det här så expanderar penningmängden i sin helhet. Och det där är en riskabel verksamhet eftersom det mängden fysiska pengar de har är begränsad. Och ja, alla kan inte få ut pengarna samtidigt. Och det är risken i den här verksamheten som man har, som de sen kan gå till Riksbanken och låna till reporänta för, om de har visat sig skapa för mycket funny money. Ja, det finns ju en annan risk också som vi såg under finanskrisen 2008, när vissa banker låg kärvare till en annars. Och risken där är att folk tar ut sina pengar från en bank och stoppar in i en annan. Och då den som har lånat ut mycket av sina pengar, helt plötsligt så tillgångarna i förhållande till utlåningen, den kvoten rasar ganska raskt om folk börjar flytta pengarna från en bank till en annan. Om man får en så kallad förtroendekris. Just i och med att de bara har säg 10% eller vad det nu må vara av de 10% täckning och resten är utlånat, så dras 5% av de här ut, så faller täckningsgraden från 10% till 5% väldigt raskt. Och det leder ofta till det som kallas bank runs. Förtroendet rasar och då åker ut. Men det var ett annat avsnitt. När du ändå nämnde skillnaden då mellan kapitaltäckning och reserver eller kassa, så kan vi ju säga det, man hör ju oftast, det finns vissa väldigt entusiastiska grupper ute på nätet som ofta säger att vi ska kräva 100% kapitaltäckning hos bankerna. Det betyder att en bank, och det här är det första begränsningsmåttet som du nämnde, och det har ingenting med fraktionella reserver att göra. Utan kapitaltäckning har att göra med hur mycket egen buffert måste en bank ha för att få låna ut dina pengar. Så att en bank som krävs att ha 100% kapitaltäckning, han får inte låna ut någonting annat än sina egna pengar. Nej, just det. Det är inte rimligt att en bank ska ha 100% kapitaltäckning. Och även om de hade 100% kapitaltäckning, så skulle det inte betyda att de inte kunde ägna sig åt fraktionella reserver. Så att när folk tjatar om 100% kapitaltäckning, så har de inte riktigt förstått det. Nej. Jag skrev förresten precis någonting för några år sedan om just skillnaden med den här måtten det finns på Mises. Det är knixigt, för det är inte helt enkla system det här. Men kontentan av det hela är att räntan kan sänkas genom att man kreditexpansion, det vill säga man kan som amerikanska Federal Reserve, man kan trycka upp pengar och sen så sagt pyramidas ovanpå de här. Eller så kan man göra som vissa riksbanker eller vissa centralbanker gör, att de erbjuder lån till ränta under den rådande räntan, och då pressar du naturligtvis räntan neråt. Och rent generellt, trycker du pengar så sänker du räntan, sänker du räntan så skapas det mer pengar. Det är en form av växelverkan där. Det finns lite olika metoder rent från centralbanker att göra det, men resultatet blir detsamma på det stora hela. Jag inser här att vi kommer omöjligen hinna igenom allt det här på ett avsnitt. Jag sitter här och kollar lite försiktigt på klockan, och jag tror att jag mitt i avsnittet är tvungen att besluta att det här blir två avsnitt. Det var inte tänkt så, men jag tror att vi är tvungna. Vi har hållit på länge och väl, och vi har inte ens kommit in riktigt på vad som händer under konjunkturcykeln nu, utan vi har talat om det och på ett bredare plan. Vad säger du, Klaus? Ja, vi kanske ska avrunda här, och sen så kör vi inom några dagar redan del två. Ja, det här får bli österrikisk konjunkturcykelteori del 1. Så
så kör vi del två helt enkelt. För att det finns väldigt mycket kvar jag vill säga, så att annars kommer det här bli det längsta avsnittet överlägset någonsin. Utan jag tror helt enkelt att vi tar avrunda där, så repeterar vi lite kort nästa gång. Och så tänkte jag nästa gång vi kan dra lite roliga historier om kreditexpansions- och finanskrasch. Roliga kreditexpansionshistorier. Ja, vi har ju tulpanbubblan. Vi har ju tulpanbubblan, vi har ju de svenska kreditivsedlarna, vi har ju John Law och hans Mississippi-bubbla och South Sea-bubblan. Mm. Och, ja. Det finns många roliga exempel som vi kan lära oss av. Ja, vi gör så, så kan alla springa och läsa på lite kort om Mises och Hayek och konjunkturcykelteorin till nästa gång, så tar vi och gräver lite i de djupare problemen då. Det finns nämligen väldigt mycket att säga vad som händer under konjunkturcykeln. Då får vi tacka för oss helt enkelt. Lite rumphugget avsnitt, men det kommer till, var så säkra. Ja, och vi ska försöka få ut det så fort som möjligt också. Ja, precis. Bra, då tackar vi för oss så länge här, så hörs vi snart igen. Ja, tack för oss. Hej.